Kavarsson, född 2004, 172 cm hög, från Casal Concerto 2 Joost. En internationellt framgångsrik hopphingst med tydliga resultat som är avlad ur Holsteinerförbundets bästa hoppförmågor. Kavarsson. Ni har säkert sett Kavarsson innan. Han har varit här på Flyinge en hel del. Under både Peter Eriksson ett tag och sen senare under Stein Andresen. Till och med så att jag har fått lov att sitta på den några gånger. Det har varit en väldigt häftig upplevelse. Väldigt ridbar, mycket hopp, väldigt försiktig och trevlig framåtbjudning. Här är ju, som ni alla känner till, efter Roffes Casal. Sen har vi Concerto och Joost i tredje led. Han har varit ute och tävlat på stora tävlingar runt Europa. Som sagt, både med Stein och med Katrina Offel. Och vi är väldigt glada att han inte försvann bort österut, utan att han är tillbaka och vi kan använda honom i år igen. Vänta spänt på treårstesterna i år för att se på hans avkommor. The horse was before in partnership with you and Christine Andresen, who is here as well. Thank you, Christine. You can say something to him, because you know the horse better even than me. Ja, Kavarsson har jo helt klart en stor plads i vores hjerte på på avlsiden og på sportssiden. Jeg kan sige, at de første årgang efter ham i sporten i Danmark har været vældig fremgangsrig på championaterne. Kæmpe kapacitet har de, stor ridbarhed, alle med lethed og let ridelige. Vi har allerede solgt de første afkom efter ham, og de er heldigvis vældig efterspurgte, så I har glædet jer, alle jer, som har brugt ham før, da han stod her på Flyinge. Og det er en stor fornøjelse for os alle sammen at kan præsentere ham her igen, så vi kan højne den skandinaviske avl. Thank you. Så, nu börjar han komma igång lite tycker jag. Kavarsson, one of my big show hopes. I have luckily I could get in this year myself. One higher, please, one more round. Noch ein Stall noch ein bisschen höher. Hi. Two. I think he's well known. He jumped Nations Cup double clear. He jumped a lot of Grand Prix already with Stein. So yeah, Stein is in the corner. He told me just before the show why I don't ride the horse. That's nice jumping, I believe. Okay, Matthias, you come back more of the vertical. Nu går det inte att bygga. Einmal kommst du noch in Stein, ne? Dankeschön. Thank you. Kavarsson.